14 företiden på 1990-talet kunde ett erbjudande från en mobiloperatör se ut så här, som ni ser där. Det var länge sedan den där mobilavgift, så har ni 49 kronor i månadsavgift. Varje gång ni ringer så betalar ni 69 öre eller 0,69 kronor. Och sen varje minut då betalar man 0,69 kronor. Ebba hade ett abonnemang hos Mobil AB. När hon fick sin första räkning fanns den information med antal samtal 72, samtalstid i minuter 183. Ebbas månadsräkning var på 224,95 kronor. Visa att beloppet stämmer. Jag skulle ta fram min miniräknare så att vi ser redan direkt då. Ser vi miniräknare här, som vi ser här nu då, som linkar där. 72, antal samtal, ja. Så skriver 72 där. Hur mycket kostar varje gång man ringer? 0,69, alltså 69 öre. Därmed 183 finns där också. Plus, jag multiplicerar med hur mycket man betalar varje minut. Så är det 0,69 också. Och sen får man månadsavgift på 49. Plus 49 där. Så ser ni att det är 224,95. Och det stämmer den. Och i eran papper då skriver ni bara så här. 72 multiplicerar 0,69. Och därmed 183 multiplicerar 0,69. Och därmed 49. Så skriver ni 224,95. Det stämmer det. Vill ni räkna Facebook kommer det. Vill ni räkna var för sig den. Och sen den. Och sen adderar ni 49. Och sen visar ni 224. Det går bra också. Vad ni än gör. Ni måste visa det här. Med olika uträkningar då. Ska vi titta på B då. Amir hade också sitt abonnemang hos Mobil AB. En månad hade Ebba. Och Amir en samtalstid på 220 minuter. Men deras räkningar var stora, olika stora. Förklara varför. Ja, det beror på kanske att Ebba ringer korta samtal. Men många samtal. Och det påverkar det därför att varje gång man ringer ett samtal så betalar man 0,69. Men Amir kanske som jag till exempel. Jag ringer inte ofta. Men när jag väl ringer så blir det lång samtal med min syster och min bror till exempel. Så det kan påverka också. Mm.